Ja, välkomna till Villa de Erbe, grandslottet kan man säga till Villa d'Este. Här är det något som heter Weisswurst und Vehicles, tror jag det heter. Korv och bilar. Hur många bra saker kan man pressa in på en härlig dag? Nu ska ni få se på härliga bilar, och medan vi tittar så ska jag försöka förklara så vitt jag vet vad det är. Det här är alltså en sorts bilklubbar är välkomna hit, och det är inte vilka superfina utställningsbilar, även om det kan vara det. Som den här 02an ska vi ta och kika bak. Jag tänker att om det var en 2002 så borde den väl ha dubbla lysen. Jag vet inte om det hänger upp. Det var en 1502, så där var min killgissning rätt. Bredvid den så står en Lancia Tema. Kommer ni ihåg den här? Alltså det var väl systerbil till Saab 9000, var det inte det? Men Lancia Teman fanns väl också med Ferraris V8. Kanske inte min favorit designmässigt, men ändå cool udda bil. Sen har vi en BMW E28 i alpina version, B7 turbo. BMW E30, 325 får man gissa. Volkswagen Golf, den här fyrhjulsdrivna, den tycker jag är cool. Så har vi 850, jag vet inte om det här är en M5 eller 528 eller vad det är. 740, jag springer lite förbi. Den här tycker jag väl ändå är en riktig karamell. En 2002 med en udda, lite den här, vad heter den? Heter de Bauer, eller de som gjorde de här hardtop-versionerna på cabriolet-bilar. Jäkligt snygg tycker jag. Och så en Alpina B5. Mer Alpina. E34 va? Många B5 turbos. Jag tror aldrig jag har sett så många Alpiner på ett samma ställe. Här är lite sköna, udda bilar. Pocket Rocket. En Mini Cooper med bur och grejer. Och så har vi väl en Julia här va? Jag tycker de här 4-dörrars Alforna är så jäkla coola. De har liksom varit taxibilar och polisbilar och rallybilar. Och så, alltså en av mina favoritbilar är BMW E30, så att man bara springer förbi när det kommer en sådär känns det respektlöst. Men de ser vi ändå. BMW 635, Z3, 4-dörrars E30, 2-dörrars E30, väldigt puts och stuss, och så 635. Och här hörni, jag vet inte om jag har väl avsett det helt och hållet. Biltok har ju skaffat en BMW E23, alltså första 7-serien. Vi har en 745. Jag vet inte, jag vet inte om det här är en 745 eller ej. Jag gissar att det här är en ledtråd om att det kanske är en 735. Men så jäkla cool bil. Våran 745 är svensksåld med 17 000 mil och har den, faktiskt vågar jag säga, legendariska BMW M106-motorn. Mer om det senare. Vi hoppar vidare till E34 och sen en E21. Det här var ju drömbilen för mig när jag höll på att ta körkort. Men då var ju de new-ish liksom. 320 här. Alltså drömmen då var ju en 323 som av en händelse står en sån bredvid. Men sen så hoppar jag lite vidare från det faktiskt. De är ju sällsynta. Himla fina bilar. Så har vi E28. Och vad är det här då? Ferrari BB 512i va? Det här är mittmotor V12-bilen som föregick Testarossa. Himla cool tycker jag. Och nu det här säger jag fel på. Är det en 360 det här? Och det här. Hur ser man om det är en Elise eller en Exige? Kan ni skola mig i det? Jag tänker vinge, luftintag på taket. Då är väl Exige ändå. Och sen till jättefin E21. Oj vad mumsig. Alpina badge, jag vet inte om det är en Alpina. Gjordes E21 av Alpina? Jag vet inte. E28, 635, Z3. Det här, vi hoppar lite förbi det här tycker jag. Det här. Ja, nu tappar mig. Vad hette nu första? Är det E23 till 7-serien, men vad hette 5-serien då? Inte E21. Ja, nu när jag tappar. Berätta, vad heter första 5-serien? Det vet ju ni där ute. Och så
Jag har lugnat mig lite idag så jag lovar, och jag kommer att bli lika irriterad på det här bibliotekariefarbröder som gnäller på att jag inte har läst på. Jag läser inte på för att gå på en bilutställning heller, jag bara njuter. Porsche Carrera, RS, kanske lookalike, kanske original, vet inte. Mercedes 190 i alltså lite så här DTM-stuk. I alla fall mycket klistermärken och en stor vinge. Den ser, alltså tecknen tyder ju på att den är något mer än bara en 2 liters eller 2,3 eller så. Jag vet inte. MGB GT. Porsche 964 med ankelläpp. Den ser nog byggd ut. Det kan ju vara lite så här Singer-restomoddar kanske. Snyggt! Och bredvid den, jag vet att det här är en gubbil, men det är fortfarande en favorit. Cabriolet. 220 eller 250 och 280 fanns i den här karossen i. Osäker, jag tror inte det här är flashkyler med 3,5 liters V8. Jag skulle gissa på en 6. Ja, ni som vet hur man säger, det är en 280 SE. Det fanns ju med både 6 och 8, så ja, snygg i alla fall. Jaguar E-Type serie 3 med V12. Jag tycker det här så... när jag började drömma om Jaguar E-Type så för serie 3 ska du inte ha, så V12 är bara slö och den är så ful. Alltså hörni, kom igen, ni kan väl inte säga att det här är en ful bil eller? Jag gillar den. Här har vi lite mer britter. Bentley, Rolls-Royce, Silver Shadow. Bredvid en giftgrön Ford Capri och en Sunbeam Alpine, va? MGB GT, Alfa Romeo 156 och så en Porsche 996 Turbo. Ja, det här är liksom vanliga människor som har kommit till Villa RB med sina egna bilar. Och här uppe så är det ju lite mer Concorso-stuk, va? Jag vet inte hur de väljer ut vilka bilar som får stå var, men vi tar väl och tittar här, hörni. Ska vi se. Ja, en Lancia Cabriolet. Vad kan den här heta? Kikar vi lite här bak. Ingen ledtråd. Och ingen ledtråd här. Då kallar vi den för den snygga Lancian helt enkelt. Skitfin. Bugatti. Kan det här vara en typ 57 eller så? En italiensk i alla fall som har gått millimilja. Maserati var biturbo. Eller heter den det? 222. 911 Targa. Och här är lite. Det är äldre fräcka. Så titta på linjerna på den här. Ska vi gissa Alfa Romeo eller? Nej, det var dåligt med badgar på den här. Det är så ingen ledtråd. Inget märke någonstans. Men vilken snygg bil, va? Här har vi en Fiat. Vet inte modellen. Här är Duetto Spider. Förra den rundrumpade. Snyggast. Men den här är väl inte heller så tokig. Och nu tänker jag att vi, innan vi vänder om och går åt andra hållet. Har ni sett vilken cool Fiat Panda? De här har ju funnits som 4x4 hela tiden. Men den här 6x6. Det här tycker jag var väldigt tufft. Ser ni att den är förlängd bak med ett litet flak och så ett hjulpar till. Undrar om de gjort med drivaxlarna här. Det är lite fuskeri, va? Ser ni? Det är en bakaxel som går ut, så att den här omkopplaren måste väl ha drivaxlar ut då till hjulen, så att väldigt snyggt. Och sen då väldigt så här användarmässigt. Extra hjul och tank där bak. Det här är nog, av alla de här snygga bilarna måste jag säga att det här är min favorit. Om man bortser från pengavärde så skulle jag allra helst vilja ha en sån här. Nu ska vi bort dit och titta på M3-utställningen, så vi kommer snart tillbaka. Hörrni, tack för att ni var med och tittade idag. Hej då!